framherjen vid 20-tallet ser ut till han kommer vi I sista löte för Janko. Så det efter Fox ut I vänster sjö igen. Inne på Stein Tarnox Laser och här var mål till Ester Rutschen. 1-0. Inlägg skrottat rätter och här ja här två man som höll sig kapast om att sparka andra bollen in och ja och här blir det väl bättre än vi då heter det är tre stora mål där här det är att filmen och så blir Rottmar och så där Pola läser och så blir det helst mål till Österrike 2-0 och tar väl en åter samma med över Hosiner som lägger Österrike fram om 2-0 och här var det vid få oss bollen ut ur Brosteinon. Så det Ivan Sichatter skjuter. Han får I mål 3-0 till Österrike. Ja, Faroe missar bollen här och han vänder vi och lägger en av led in där så som sitter. Arnatovic. Och så är kom skott och här är han 4-0. Och efter det vittla från Bosira. En bolter ur sparkar upp på Johannes. Han ska skalla väck. Han skallar han. Och han färger jag snöjdan. Och han ska ta färger himmelen. Och så efter ena för det här är vi bara... Och vi tar oss... Vad är det där med Boston tar vi fram fram en ekon fälts? Ja, och här är vi, det är ju spalt, vi en sex tjejläggare. Och så är vant jag färger. Och här är den över, vi måste ju säga, men jag ser ut, lär vi ut, nej. Och så efter en skott runt, 5-0! Alaba! Ja, tar man nu sätts ihop om man spelar på... Ja, där är det pura fröjning. Vi tar trots jag lägger in i linjen här. Atler detta in I målet. Och bort över skallar för Atler är pura fröjning. Onkel Ljus har fört framvisning. Det är Helder Tullja. Jag har kunnat spela att jag dyster. Absolut. Det första kappen är en avgång grund och nå ett labyrjan. Så heter ju... Oss. Ja, hattar vi nu ett långbrott. Så blev 6-0. Hattama och Gunnar Nilsson täcker Asien kappan.